Uppgift 6 i diagnos 1. På kvällen var temperaturen 4 grader Celsius positiv. Det blev en kall natt och på morgonen var temperaturen minus 8. Så på kvällen var det 4 grader Celsius, det är positiv. Och på morgonen, det var kall natt, negativ 8 grader Celsius. Frågan är, med hur många grader sjönk temperaturen under natten? Så har vi, om man kan göra en diagram, så här är 0 och här är 4 och gick den till negativ 8. Så hur långt hit till hit betyder det? Så man kan räkna det genom att använda, ja, du kan använda 1, 2, 3, 4 och sen 8 till. Så ser ni att det är 12. Men hur man visar det aritmetiskt då, eller algebra, matematiskt, så har vi 4. Subtraherar med negativ 8, så får vi 12 grader. Den har sjönk 12 grader.